som har sett oss och välkommen tillbaka till vår survival series. Så ja, vi ska börja här avsnittet såklart med en skylt i uppdragsrummet, men vi måste bara skaffa oss en liten skylt. Måste bli lite trä. Har vi ingen ax? Nej. Ta bara sönder det här trädet. Så i det här avsnittet hade jag bara tänkt att vi ska fortsätta mina. Och jag har också bestämt mig för hur vi ska göra med diamondsarna. Jag fick en kommentar som berättade en massa grejer. Jag tror han hette Kasper, om jag inte minns helt fel. Som gav mig lite tips på vad jag skulle göra. Så, ja. Så, tre skyltar. Okej, så vi har en sak som många har skrivit. Men jag tar den nu. För att alla de här andra, där när jag skrev att jag ska göra det här, så är det oftast finns något annat som är bättre. Så han skrev Vegan Mob Farm. Eller gör, ja, det spelar inte så. Och den är av ska vi se, Johannes. Alltså, okej, jag vet inte hur man uttalar det där, förlåt. Men i alla fall, tack så mycket för att du kommenterade. Så, jag vet inte riktigt när vi ska göra allting. Vi kommer förmodligen inte kunna göra allt det här någon gång. Det är så himla mycket och det bara hänger där. Okej, vi lägger i lite saker här. Så går vi ner och hugger den där diamondsarna. Och vi hugger alla diamonds för att... vart är min spade nu? Där. För att... Men vart är min pickaxe nu då? Får vi göra en? Okej. För att vi måste för det första ha diamonds i ett enchanting table. Och så är det bättre om vi tar en diamond pickaxe och enchantar. För den kommer vi förmodligen använda mer då. Och... ja, jag vet inte. Men vi gör så. Jag har ingen mat med mig. Så jag är smart. Alltså avsnittet är typ 5 minuter längre än vad man behöver, bara för att jag är så himla osmart. Okej. Det går fort. Ta med oss det. Det. Vi tar bara med oss rotchet av någon anledning. När vi har liksom ugnar. Lägger jag upp den där. Okej. Så ja, nu ska jag bara läsa igenom hans kommentar en gång till och se hur jag ska göra. Han säger också att om man är chant till level 30 så tappar man bara 3 levelar. Det är inte hört talas om. Men... ja, kanske skriver fel, men... man ska ta 3 dinos för jag behöver liksom... ja, bra. Ja, just det, jag behöver en diamond pickaxe för att hugga obsidian till enchanting tables. Så jag måste ta alla diamonds. Fan, min hals vill inte prata idag. Ni hör säkert det. Jag behöver inte en homie med ner i minen. Inte behöver jag, vet. Kommer jag en grilla fortare? Fan, ja, vi låter det grilla. Jag tror inte vi kommer behöva mer än det här. Så, lever den. Ber om ursäkt ifall jag är lite tyst i avsnittet. Min röst är skitkonstig just nu. Jag vet inte varför. Jag har inte snackat så mycket idag. Så jag vet inte hur man pratar riktigt. Ska vi se, hur går det här då? Nästan. Nästan fullväxt. Ja, så vi ska bara fortsätta gräva vår lilla gång. Och när vi har grävt tillräckligt långt så antar jag att vi ska gräva lite åt sidan. Vi ska inte göra en labyrint, fast det kommer säkert bli det. Okej, okay. Let's take this diamond. Vi får ett achievement. Okej, vad bra. Nu har vi det klart. Och nu ska vi gå och göra en diamond pickaxe. Det är obsidian precis bredvid mig, vilket är väldigt bra. Ska vi bara se. Okej. Så min förra survival-video fick 41 likes. Det är otroligt bra. Och inga dislikes heller. Nu kommer säkert någon hater gå dit och dislika. Men jag tycker jag skiter i det om ni gör det. I alla fall 41 likes och 0 dislikes. Det är fan rekord. Visst, jag har typ 128 likes på min första HG-video. Men den har typ 1000 dislikes också. Det är jävligt coolt att jag har många likes med dislikes. Ja. Men det är väldigt sällan det händer på YouTube. Nu kommer säkert alla dislika den här videon bara för att retas. Vänta nu. Ja, vi behöver exakt 3. Alltså en
Book of Two Diamonds. Okej. Okay. Så vi kan göra ett enchanting table nu. Sådär. Nej, vi behöver 4. Men vi behöver en bok. Det har vi väl uppe hemma. Sen måste vi ha massa böcker till bokhyllor och grejer. Ja, men vi går upp och kraftar en bok. En enchanting room. Det kan vi göra här i videon. Ni vet säkert redan det, för det står säkert i titeln. Om det står något annat så är det vi kommer göra. Jag vet. Borde fixa en bättre ingång till farmen. Det ser rätt fult ut. Åh, hej på dig. Oj. Men är det sant att man bara förlorar 3 levlar när man är enchanted level? Vi gör så här. Han bara står där och stirrar på oss i hörnet. Oh shit. Man behöver läder för det här för mig nu för tiden. Vi tar en mer läder för vi kommer få någonting är bakom mig. Någonting är bakom mig. Oh, det är en villager zombie. Någon sa om man ger dem någon typ av potion så blir det en vanlig villager. Okej. Okay. Varför är den där creepern i mitt hus? Okej, creeper. Ja, jag vill spara den där. Nej, men vi har inga block för det. Creeper. Spring. Men spring ut då, creeper. Hur ska vi göra här? Okej, den här zombien får följa med oss in i en liten grotta som vi ska göra nu. Bara lite helt random ska vi göra en grotta mitt i allting. Okej, zombie. In här. Kom. Kom så. In hit ska du. Sen ska jag ut och låsa in. Nej, fuck. Kom nu. Lås in. Så är jag. Skitbra. Okej, så... ja. Det är vår villager och vi behöver heal potion och regeneration potion här för mig. Men det kan vi inte göra. Kolla, det är 2 creepers i mitt hus. Oh, jävla flagg. Combo. Ja, critical, inte combo. Så ja. Jag vill verkligen ha ut den där creepern. Om vi hugger sönder dörren så kan man komma ut. Åh, det här är jobbigt. Åh, creeper. Är det för mörkt i mitt hus eller? Är det därför alla spanas? Shit. Creeper. Åh, shit, det började lagga. Kom, creeper. Jag gör inget om det sprängs på altanen. Eller balkong, eller vad som helst. Okej, så. Så ja, Sushi Slice skrev också att 4 ska vara på den där runt, så det är bra, Det är bra att han skriver det. Ja, nu stänger vi här och vi ska fixa torches i mitt hus. Hallå? Okay. Vi sover först. Okej. Okay. Nu ska vi göra enchanting rummet. Så det får vara på övervåningen, tycker jag. Ska vi se, papper och sådär. Böcker. Ah, jag listade ut det first try. Okej. Okay. Jag har inte gjort böcker med den här crafting-grejen. Jag låter ju fel nu. Nej, okej, jag är duktig. Okej. Okej, vi skulle kunna göra någon... att det är typ i något hörn, men det blir rätt fult. Eller? Vi skulle kunna göra stege upp. Och så på en vind har vi... Jag vet inte. Vi sätter den bara i det här hörnet så länge. Så får vi se vad vi gör. Så ja, som ni vet man behöver... Vad heter det? Ja, ni vet. Vad heter det? Jag sänker ljudet. Man behöver... Vad fan heter det? Bokhyllor heter det på svenska i alla fall. Jag ska göra en axe. Herregud, jag är helt vimlig. Och så behöver vi sugarcanes. Vi borde göra vår sugarcane farm mycket större. För vi kommer behöva mycket papper. Och där uppe är det heliga trädet. Vi får också döpa det trädet. Det får vara er en utmaning. Nu ska jag döpa det här trädet. Bollträdet på täppan. Döp det till någonting. Ska se.
Och så kommer vi såklart göra lite fint runt det med lite blommor och en litet vattenfall där och det kommer bli jättefint. Det här stora trädet då. Det kommer ta år att få ner, herregud. Ja. Ah. Eller vänta bara, det här vi sa skulle vara ett heligt träd. Ah, ja, whatever. Det där är fint. Jag kommer inte ihåg, det var så himla länge sedan. Väl på med det heliga träd. Varför har vi ens det? Ja, men det är kul. Det här trädet kommer vara kvar här i alla evigheter, för jag kommer aldrig orka hugga ner det. Jag låter alla som äger en privat sovning bara, va? Hugger inte ner den där träd? Vad fan gör du? Ja, det gör jag. Så, sockerrör. Alltid bra att ha för med papper av sockerrör. Inte av trä, såklart. Jag förstår inte logiken i att man gör... Man kanske gör papper... Alltså, det finns väl inga socker i papper? Eller är det själva rören man gör papper av? För de är ju tunna och hårda. Ja, ingen aning. Och det var också någon som skrev, alltså ni typ värt Minecraft Wiki i kommentaren här. Ni skrev att blå blomma är bara i swamp, så det är bra att veta. Jag hatar swamps, men ja. Ja, det är sådana här luftbubblor i vattnet som man kan andas i. Jag har inte riktigt sett någon swamp när vi spelat in. Men vi ska i alla fall på Sucker Queen Quest. Jag vet inte varför jag inte bara planterade mer Sugar Cane. Och det, vad som ni vet, det är bara en myt att Sugar Cane växer snabbare på sand. Jag har faktiskt läst det. För jag skulle göra en farm och så bara, behöver man inte sand? Det är inte det bättre än det? Så, nej! Det är bara en myt som någon random har gjort upp. Är de här fyra blackhögar? Nej, såg ut som det. Det är rätt mycket Sugar Cane här. Och en ravin. Man skulle kunna göra något coolt med den här. Med vänner vad. Skulle kunna göra ett episkt vattenfall. Oh shit, det laggar. Åh, här var mycket sugarcane. Den där är i alla fall fyra hög. Och det där var inte en voice crack alls, vad fan snackar om. Sådär. Hur mycket sugarcane? 57. Och om ni undrar varför kameran är så konstig och för att det är mörkt i mitt rum, det är för att... Det är ett fönster där, precis bakom mig. Och ifall jag har min kamera högre upp, då kommer det in ljus som inte ser ett skit av mig. Och... Ja, i alla fall. Jag hugger lite sån här. Jag hugger lite får. Så det är... Det är... The more you know, liksom. Undrar hur mycket... Just det, vi behöver läder också. Det var ju kor där bak. Ni satt säkert och skrek. Gjorde ni säkert inte. Ni är nog inte så störda. Eller? Ja. I alla fall, vi behöver läder till böcker. Så mycket papper vi får. Okej. Okay. Av det här skulle vi kunna ge 19 böcker. Det räcker inte mycket. Döda kor. Så. Få lite XP av det här också. Död. Så lite död. Anna har vi lite mer läder. 17. Vad hade vi innan? 11. 16. Jag förstår inte. 22 böcker, så vi kan göra 7 bookshelves. Hur många behöver man? Kommentera. Nej, jag kan säkert kolla upp det själv, men det skulle jag bara kunna kommentera. Okej, så är det perfekt. Så vi har 7 bookshelves. Då blir det 3, 5. Jag får med att det borde gå upp till level 17 som max. Okej, okay, men vi går hem nu. Hem hitåt. Hoppas jag. Annars är vi helt lost. Ja. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Jag ska utöka våran sugarcane. Hur fan ska jag göra det? Jag har inga sugarcane kvar. Alltså, ibland ifrågasätter jag mig själv. Väldigt ofta faktiskt. Väldigt ofta. Wow. Ah, det var ett gamla hus. What? Hello Brian, what are you doing? Ja, det är bara rester. Vi var så snåla så vi högg sönder trät för att vi behövde det. När det är en skog bredvid.
Vad fan tänkte jag med? Det är en skog precis där. Okej. Okay. Där är vårt fina hus. Det ser så coolt ut från långt håll. Sen när man kommer nära så är det skit. Men alltså det ser lite ut som ett så här medieval hus. Och så har man en liten farm vid. Det där berget, det är vårt territorium. Vi borde göra något verkligen typ ascoolt i det där berget någon gång. En stor stad. Med zombie villagers. Okej, de har inte växt någonting för att de mobbar mig. Okej, sådär. Nej, ingen kyrka. Ah, ja. Nästa gång de växer, då ska vi ta deras socker och göra socker. Och den där flyger. What? De kan ju bara växa på mark. Ja, det kommer inget ljud när jag plockar. Nej, just det, de där spanar när man går för långt. Hej. Okej. Där är dirt. Varför är det dirt? Jag känns att det är någonting jag har buggat med den här världen. Helt plötsligt. Hey, it's Herobrine. Hey, it must be Herobrine. 3. Okej. Ska vi se ifall Hugos beräkningar var rätt. 14. Ja. Nästan. Vänta, vad fan? Ah, det här texturepacket har inte anpassat sig. Ni vet, man behöver lapis nu för en shanta. Så lapis lägger man där. Det är också en till anledning till att behöva lapis. Shit. Ja. Jag tror att vi avslutar avsnittet med att gå ner i minen, för nästa avsnitt ska vi mina ännu mer. Vi behöver lapis. Vi behöver det till allting. Vi behöver det till vår Sverigeflagga. Vi behöver det till vår chant. Vi behöver det till våra blåa soppor. Jag vet inte. Någonting. Vi behöver det till allting. Helt enkelt. Okej, nu är frågan. Vad ska vi hugga med? Diamond eller iron? Vi sparar på diamonden. Eftersom den kommer bli jättebra, ja, i framtiden. Parkour! Okej, bra. Hoppa vidare. Snabbare än blixten med Queen. Men ändå långsammare än början. Okej. Så vi är inget dåligt med redstone än. Vi har tillräckligt. Ja, snälla säg det. Ah, okej. Jag kan göra lite. Nästa gång vi hittar kol så tar vi det. Okej, det är för det vid. Sådär. Och de här avsnittet kan bli lite långtråkiga, jag vet. Men ja, vissa gillar dem ändå, vissa gillar dem inte. Men ni som inte gillar det, varför inte kommentera vad ni vill att jag ska spela istället? Fast de som inte gillar det här får ni inte kollat så här långt. Men i alla fall, ni kan ändå kommentera vad ni vill att jag ska spela. För att, ja. Det behöver inte vara Minecraft, som ni vet. Jag kan köra andra spel av Minecraft också. Jag hoppas vi är fortfarande på Play 13. Annars är det lite pinsamt. Stäng bara min webcam lite jättesnabbt här. Layer 10. Oj, vi behöver upp lite. Här finns det inga diamonds. Bara för att jag ska gräva tillbaka några block för att se. Diamonds. Där. Eller där. Okej. Okay. Okej, okay, no problem. Hit upp ska vi. Och sen... Oj, fel. Ja, min webcam är lite... Eller mitt program är lite skönt. För jag ser webcamen uppe i hörnet själv. Så den blockerar lite. Jag vet inte hur länge vi har spelat in. Förmodligen inte för länge. Men vi ska mina tills vi hittar någonting. Någonting intressant. Antingen lapis eller diamonds. Okej, det är kanske lite förut. Vi kommer säkert inte hitta något av det. Hörde ni också där? Det var skeleton. Någonstans. Alltså min röst, jag stör mig på den. Jag hör skeletonen. Vart är den? Ah! Jävlar, fick jag jumpscare med ett jävla sms. Oh my god.
Fuck you, Stefan. Ja, hoppas det var viktigt. Annars, fan. Jag blev så rädd för ett jävla sms, förstår ni? Fan. Förut blev jag rädd om mitt fönster stängt och så nu blev jag rädd om att jag är så... för fel på mig. Jag hör den där skeletonen. Alltså, jag har inte ens i närheten av någonting läskigt i Minecraft. Jag förstår inte varför jag var så spänd. Jag slog till min lampa med handen. Jag är helt röd. Jag är röd mellan fingrarna med någon, ni ser det. Här är min lampa. En jättefin lampa. Precis här. Oh shit, såg ut som den andra. Så vi hugger lite åt sidan för lite variation. Så ja. Istället för att hugga så här, då hugger man så här. Right? Nej, istället för att hugga så, hugger man så här. Så här hugger man. För då ser man där, och här ser man där och där. Istället för att bara hugga där, för då ser man bara där och där. Det är dubbelt så... alltså... mycket för pengarna. Det är Rusta det. Sponsor. Jag är sponsrad av Rusta. Jag får gratis gräsklippare. Oh! Här verkar själva minen va? Antar jag. Sätter ut en liten torch. Ska vi upp hit? Dum. Mer får ni veta i nästa avsnitt. I'm winning. Nej, jag vinner. Oh my god. Oh my god! Jag kom femma, va? Jag kom sexa.